Ja, med det kan vi gjøre. Grievous og Sanguine. At vi kan se hva vi får til der. Og den er jo ikke noe sånt for... den er jo bare for deg til å dra folk ut av Sanguine, og så meg til å heale Grievous. RIP. Ja, og vi har egentlig med Druid så har vi ganske fin sånn kombo på det når vi kan pushe. Ja, Grievousen er grei. Jeg kjører colaen her, jeg. Stønner nå. Kan du Vortexen nå? Har du Silence kvar, eller? Ja. Jeg gjør det nå snart. Der. Nå må jeg ha binding, sånn at jeg kan kite. For det er jo ondt. Jeg tror ikke Vortexen gjorde noe nytte der. Nei, ikke så lenge. Ikke du drar det lenger ut. Da har vi en bitchen her, da. Har du ring of peace? Jeg har ikke det. Nei. Fuck. Ok. Jeg tror jeg skal lande mitt i skit. DFA for dummies. Holder han på, da? Er det en stønneboller nå, eller? What? Oj, varför drog jag den nu? Jag löp in i en sån ting som spånat. Jag bara shit, one shot av och ena. Ja, swoop. Ta för mig då. Löpa ner igen. Behöver hålla kvar i livet för jag har brukt alla coolen som jag hade. Ja. Vi tar nå. Bra. Det var bara jävligt dåligt av mig. Ja, men sånn skjer. På neste pakke så lurer jeg på om det er smart å bare pulle de tilbaks og CC den som silencer, for den er jobbig som faen. Kan dere zappe Myrmidonen? Mm. Du kan zappe to med og... Nei, det viktige er bare å få ned de der teleporterne først, Imlen Fury. Jeg stønner de der nå, og så henter jeg han siste. Vortex oppe, så du løper. Jeg er litt slowa fra den vital striken, så det er ikke så lett å løpe. Shit. Nice binding. Jeg bare droppte inn noe. Bare koppe. Bra. Jeg stønner om noen sekunder. De er noe jævlig jads her. De er jo teleport tilbake med og dritt. Jeg fikk corrupt og cleave. Kom mot inngangen. Kom mot inngangen. Alle var mye med den. Ups. Det var ikke så bra. Du tar alle adsene samtidig? Ja, hvis vi kan det, da må vi bare ikke... Ja, men da må vi DPS det jevnt bare. Det er jo hårdt å gå med å ta stryk. Vortex oppe. Jeg stønner deg. Ok, jeg tror jeg skal kite de siste der, jeg. Se hvor store de ble! Altså, de her to tar liksom lengre tid enn
alla andra tillsammans. Nej, ni slog inte något. Mm, ändå. Och du bara... Not since the accident. Nej, men... Not since the accident. Vi tar och pullar dig tillbaks hit, vi. Om du har den där sista, den sitter i sig så just nu. Det är inte grejt att... Bara land var det. Land var det, så kan vi ta de tre andra ett par. Jag är stönnad nå. Go bark i 6 sekunder till. Nu kommer det till... Det kommer till komma en ny sån silence om ett sekund. Där, akta för den. Jävlar vad hon vänder sig. Ja, jag är paralyzed, jag är för att break in. Bara få ned den där... Fell infused fury in. Den är chill nu. Akta. Då recastar en silence. Okej, okay, jag tror det stoppat den helt. Jag har ingenting till dig. Nej. Nej, det går helt fint. Exploding keg där. Så. Och då tar vi de tre andra tillsammans. Rassal, du är på skull och så är han godaste Mr. Ripley på Unmarked av de två. Fy fan, de slår hårt alltså. Helt sjukt. Han recastar bara Infused Fury. Men alltså ska bara lång cast och så ska han äta på. Nej, för det är ju så att han kastar så blastar han hela... My bad. Jag tänkte det var beamen. Du kan inte låta den gå in. Jag tänkte det var beamen, nej. Nej. Ja, nej, den tog bort. My mistake. Du borde byta namn, Wyatt. Du borde heta Trigger Happy. Why? Fan, interruptar hela fucking tiden nu. Sån random. Ja, men, som BM har man inga cast. Så liksom. Jag är bored. Jag är bara vitt. Ja. Jag bara typ helt random på cast. Bara... ja. Vi är gärna mitt i casten, även om vi väntar till den egentligen ska vara färdig. There you go. Dricka shopping. Ta 20 sekunder för potion, tack. 5, 4, 3, potion klar. 2, 1. Du har fel, vet du. Säk. Vad ber? Wire tap då. Wire fap. Är det nu jag ska placera bossen på den fällfajern så att Rosvald kan göra Death from Above? Replay på Death from Above, men now you're just being mean. Ja, man kan säga blind i 100 år, men inte fucking DFA, nej. Wire clapped. Det kommer här. Nå kan det hende han leaper, så da må det bare være on your toes. Ja, jeg har de. Det er på den tiden her han pleier å leape. Jeg kan ikke plukke opp enda bits. Ja, jeg løper litt... vekk. Panic. Der har vi... Ja, det går bra. Fy faen, jeg har gjort 2 kegsmasher på han enda der, og han ville ikke flytte seg. Han er fortsatt i agro, eller han var agro på deg.
Du får hela min rebate. Hä? Jag får hela min rebate, ja. Jag är rassa snart. Och jag är färdig tranken. Där gjorde han den där shit-leapen sin. Ja, jag märkte. Hatred. Ja, han kanske gör något mer. Nej, men Bait, såg du det där? Bara release. Jag var mitt disengage och den dödade mig anyway. Ja, du får första ticken. Den är helt sick. Men du var inte 100% då. Jag fick inte ge upp i det du tog resten. Tänkte inte på det en gång heller. Ja, men det var fucking bullshit. Vi skulle bara drita i den ena sidan, sant? Det var där inne. Ja, jag tror vi tränger den oavsett. Nej, det var det vi snackade om. Att vi tog en extra mobb eller något sånt istället. Ja. Men nej, vi må passe oss for den blasten der. Rikker. Jeg kan stå og DPS'a. Lull! En Blazing Impact, dere. Herregud. Visse må plukke meg litt på nesen. Hur gör ni med nästa boss? Och löper rätt av, så någon tur. Gråta och gnälla på att det är dålig design. Vi dödar den. Ja, men går ni med bossen Twills eller längs vägen? Ja. Det är faktiskt, den med lim och dräpa de där. För att eller så må jag steppa ut när de exploder. Och då riskerar jag att jag... Oj, there was an elevator here for us. Kom in. Förlorar vi ju nästan 1%. Kjaft. Wow! Wow! Låt mig ta för att fråga på. Ja. Alltså, hur fet är du egentligen? Need to shoot all the time. Se när du är klar då. Kan jag svara diss på det egentligen? Inte var det. Ja. Fan, detection så jävla bra här. Rogerna har alltid nå godis. Har ju flera andra bullshit abilities som jag kan använda på det där så. Åh, den här är seg alltså. Vi må ta de två kasterna först, för det gör ont som ett helvete. Jag har stönat alla tre nå. Se till att han inte får ut Seed of Corruption. Kör du, ja, kör du Vortex Spits. Good. Det är bara sånt att han blir pullad in igen hvis han charger något sted. Han där är kula. Ja, han charged mig men jag var in for range. Ah. Ja, nei, så lenge han blir holdt opp av O1, så er jeg fornøyd i det. Hva er for prosent han går over på? Ikke 50, ja? Nei, jeg tror det legger. Jeg tror ikke. Hva er nå for at jeg lagde på Visual Graph? Eller Multisfit. Den här är cancer. Mm. Jag fortfarande blir uppe, Abitz. Ja. Stönner de två som är här.
Om du har Vortex så bara kör på. 8 sack. Alla Joey har Vortex. Herregud, jeg ble lukket helt inn. Hæ? Jeg kommer meg faen ikke ut, vet du. Sånn. Ja, men nå er det skyld, Lars. Kan de blinde den andre der, eller? Behøver ikke døde han om du bare blinder den. Nice trap, White Up. Good job. Jeg anvender jo den for å komme ut til det der energiet. For å se seg noen moms. Færlig. Ja, jeg er BM! Jeg har ikke traps! Men CP, rövknullade äckelbög! Var det Saber Strike, eller? Okej. Okay. Saber Slash Bug. That escalated quickly, though. Åh, oh, Ripley han puttar fel ting på cooldown. Jag får 3 spells på cooldown nu, typ bara Saber Slash, Execute och fucking CP-pistolet. Time Legion. Det är för att du inte kan spela vill jag spela Ripley. Fikolin. Nå var det sterk, Ripley. Drikker du litt beds? Det her er heavy, altså. Drikker nok. Skal vi døde en sånn først? Nei, kanskje kjøper jeg Legion, dessverre. Nei, jeg tenkte du kunne bare de to bak blir ikke pullet, sapp den til venstre, om den kan. Ja, ah, ok, ja. Nei, vi fikk med en. Helvete. Veldig fett å marke med skall. Du kjenner på seg at den kommer død. Nei, det var Ripley som gjorde det. Ok. Jævla Ripley. It's all his fault. Faktisk blind. Mars, Mina, Mars. Men vi tar de bare litt lenger unna, og så blir det ikke de andre bolstra. Bolstra? Bolstra. Kjempegreit, det er bolstra. Du, nå må du holde kjeft der, ellers kommer det brillehys og CP-trykk og... Alt som er. Jeg hadde den tjejen på jobbet, hun som er halvnorsk, hun började snakke. Hun började bryte på norska idag for some fucking reason. Og bare, jeg orker ikke mer her! Bare, okej, du er i Sverige nu. Du kan prata svenska, det er helt okej. Infernal Blast for Europa. Jeg trodde at det var illegal før, hva heter det? At alle svenska Sverige. Jag trodde det var bara arabiska. Alltså shit, hur många okej coolie måste jag dra? Jag kör ett par till så hjälper det. Okej cooling. Se, nu kommer det sig. Åh, oh, helvete. Vad händer eller? Scorching nearby fags. Ja, det var inte konstigt ni dog. Lisa. Scorching nearby fags? Nice release, fags. Kan du zappa denne bøgen? Ja. Jeg kan ikke... Nei da. Jeg kan tyvärr inte zappa på Bradley's. Åja, ah, okej, okay. Nå trodde du resappet så gjorde at du fikk en andre ut av combat. Nei, vi løper jo. En fest. Men runa upp då jävla ljud då liksom, kom igen. Okej. Okay. Alltså först sitter du och snackar om Hitlers SS-koder och så kallar du alla för jävla judar. Detta alltså, här White Hat, dina pits och dupp igen. Liksom, Petsen vet inte vad han har den där. De var väl sina musik. Ja, vi borde lämna ta det då. Det var border. Ja, men är det inte så att de säger att alla möjliga sådana hundar, de blir som ägarna sina? Jep. Han har liksom värsta nazirit för Pets. Ready to go when you guys are. Kör Hero här då.
Jag körde efter att vi kom ut den där interfacen. För att jag orkar inte switcha pet just nu. Jag switchar den sen during immunity phase. Ja, okej. Okay. Som Ripple vill ha sägat. Okej, okay, cooling. Det fungerar inte bättre som står Ripple som säger. Men Ripple är så kul. Det är världens bästa diss. Alltså det spelar ingen roll vad du fucking säger. Så säger man okej, okay, cooling. Bara, oh. Get owned. Bankat. Oh, come on. I satan. Det var my bad. Och så tar jag fram mitt BRP-et igen. Naha. Okej, låt mig få prova att heala upp lite grann här först då. Ta oss nu. Upp. Nice. Jag har inga timers. Nice. Ah, nice. Ja, ah, vi rakk det rett før ny show. Okay, boys. Nu har vi bloodlust på neste. Ja, det er nice. Tactical death. Jeg vet ikke, når er det deaths ble tactical? Neltarin slår første boss. Tactical retreat, er det ikke sant? Stop retreating, it's just advancing in a different direction. Jeg venter på food buff, ja. Hur gör vi med isen? Whatever you behöver vänta food buff on. Trycka så fort den kommer upp. Jag trycker inte så fort, den där vikoran visar en timer när man ska trycka. Så tryck enligt den. Nej, tryck nu. Vi har ju alla CDs. Åh! Oh. Nej, ser ingenting på den weakhorn. Åh, jag har kärn för denna instansen. Så det är om man trycker just enligt den där timern så borde inte den där den hinna spåna. Jag trycker typ en sekund efter. Ja, men jag har kärn timern. Make sure that I'm gonna remove it. Jag söker. Nice. Nej, jag skiter om längst ut. Ni, vem tar det här? Kom igen, Rogues. Nej, jag ska vi inte ta. Nej, jag har... Nej, men det är inte den vi ska ta. Den är 20. Det är bara den där som är rotating. Den sätter Fisher. Om den är så stor, du har inte några spots att gå igenom på då. Ja, det tror jag även. Hinner du eller var det tapp? No, nej, för att det kommer vi till alla walkbar nu. Nice. Rikka statua. Please? Yes? Ja, please? Det var bra timing. Bossen dör, för annars blir det alla Akbar. Rats the dead. Multi Akbar. Stalta förbi här sånt. Ja. Hejdå. Kan vi shrouda ner då, så vi kommer förbi det mesta? Ja, jag stämpar först. Jag tror vi kan det faktiskt, att vi kan köra det förbi en god del, men då kan vi inte ta med lyset. Vänta då. Vad shit. Pain? Jag är i combat jag också. Här är en lång grund. Bara wipe så. Nej, jag är i combat igång.
Kanskje du blir droppet når... Kanskje. Jeg forlåt, Wiretap. Ja, men jeg rasser her. Ja, men... Ja, ok. Men nå kan vi release, fordi vi popper opp her. Ja, ok. Foodbuff snap, da. Ok, se til når dere er klare. Vi skipper eller det her, eller? Ja, vi kan skippe han. Vi døver han her. Kan vi skippe han? Ja, men da skipper vi. Vi ikke kan skippe ned likevel. Oh, spring. Spring, spring, spring. Ja, det er lugnt, det. Eller ikke? Nei, vent da. Nå skal jeg se om jeg kan gjøre litt trick. Jeg tror ikke du kan rolle. Dessa. Nei. Noen andre tar Lisa, så dessa er jeg med noe til. Ja, jeg har tatt. Satt du opp igjen her? Ja, heisen gikk opp igjen, så jeg... Jeg skulle begynt å rasse før. Ja, men jeg... Nå står jeg her med han duden, da. Det jeg kan gjøre er at jeg kan dø... Bare hoppe ned igjen. Ja. Hvis det går... Nei, det går ikke. Tar du heisen opp og rest meg, da? Er du på heisen? Nei, jeg er på toppen. Liptimer. Altså, hur går det, eller? Hm? Hur går det med ditt liv? Foodbuff, da. Kom igjen. Eller skal jeg si på norska, hur går det med livet? Åh, hurdy, hurdy, hurdy. Det er magitrikset, da. Knark, jag inte ihop. Och en norsk efterligning där, 10-20. Bara, han kommer tillbaka nu istället. Ödör, ja. Vi ska få färdig den i keyen här, så ska vi finna en key till dig här då. Jag hatar Oslo vad de spelar, så det är fan det värsta som finns. Annoying. AIDS och cancer kan jag leva med, men vad slåar det ett spel? Det är det värsta. Men det betyder att vi må drepa där då. Kanske Shroud to skip uansett. Vortex uppe. Bark uppe. Försök inte pulla den, men... Den är redan pullad. Den här pullar, men den bollstryker då. Nej, men den är helt onödig. Vi behöver ladda den typ aldrig. Jo, nu gör vi det. För vi bypassar den stora uppe. Får vi knock ut av dessa andra uansett? Ja, akta. Nu kommer svindlar. Nej. Too late. Pets. Standard. Vad tycker du om petsen, Wiretap? Har vi en binding eller ett land eller? Binding är 10 sekunder utan. Ja, de, jag trenger mycket healing här fordi hun stönner mig, hun bitchen. Jag slunnar tillbaka. I got your back. Nå har jag ingen av dig på aggro, jag vet inte varför. Trickstrug väl slut eller något? Nej, jag tror det är ett land med att jag blev knockad in i hörnet där och så. Vortex hoppa. En spindel. Du har en som er CP-stor. Aj. Mm. Jag gick ner 1% HP. Ja, jag blir knockad av hon där ena och då är inte range på melee. Så det är ont.
Catch baits! Vill du också ha en eller? Här, varsågod. Oj, har vi två? Ja, hvordan fikk du den dit? Jeg tog lite. Han må ha fusket! Fusket i spil! Reported. Det er faen meg dritnice da! Ass nice. No one likes my joke, okay. Nei, min midtlight forsvann. Ja, ah, den forsvinner när du droppar den. Men ska få utsälla det shit också liksom. Åh, fan. Men nu kommer han att döda den. Mm. Hello? Nej, jag tror du buggade det. Maybe. Wow. Ja, alltså, då kan man ju stå i skit. I'm just that good, you know? Ikke bli hittet da. Takk for varningen. Vær så god. Du virket litt slow i dag. Ok, god ring. Nei, han har jo varmet opp han til Atlo. Nei, jeg har jo aldri det. Han trengte jo ikke, han var så jævla kul. Ja, men hur många dungeons har jag toppat damage nu då? Please tell me. Please tell hur många me. Deaths jag har haft. Du dör ju nettopp då. Det är sån shit i mitten. Nu brukte den mot han. Cooling. Så retarded. Det är så jävla. Cooling. Hero. Så vet inte vad ni gjorde för att fiska bort den där hade. Jag har gjort det ett par gånger för. Ja, jag tar ju bara allt. Jag har inte peiling kunna egentligen göra, men det är något med att akta, polis. Akta, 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 gliv, akta, gliv. Va? Det är något med att droppa det lyset till. Bates rushing. Ja. Långt bort. Ja, han är här borta. Er den på linje her, eller? Jeg går og finner andre her borte. Jeg måtte bare vente til den der kicken var ferdig. It's all good. Avataren er nede i hjørnet der, synes du bare flerer? Så jävla mycket skit på bossen med alla pets och jag blame the pets igen. Vad gör Bob? Han bara ligger och sover. Bob chillar lite. Bob's a cool dude.